Hallå, Patrik här från Nordhaus. Vi har fått otroligt mycket förfrågningar genom åren att ta fram en skovariant med snabbsnörning. Och efter att vi har lanserat vår tidigare modell Nordin i höstas så känner vi att vi bara måste ta fram en variant av den med just snabbsnörning eftersom vi har fått så bra betyg på den från er. Eftersom du har fått förtur till att beställa den här för allmänheten får tillgång till den så tänkte jag snabbt presentera skons funktioner. Nordin 2 som den heter är en stillren arbetssko i helsvart. Framtagen med en syla som är med samma material som en joggingsko. Så är väldigt skön och stötdämpande. Samtidigt så har den en gummibotten som gör den halksäker. Sen ingår det också ett par kraftigt tilltagna inlägg med ett skummaterial som håller stötdämpningen över tid. I övrigt så är den otroligt flexibel och stabil sko som jag verkligen kan rekommendera om man står mycket på jobbet eller bara vill ha en bekväm sko. Första batchen som kommer gå otroligt snabbt då den är relativt liten. Vill ni beställa så är det bara att lägga en order på vår hemsida eller bara skicka på order@nordhaus.se så lägger vi upp dig som kund om du inte redan är kund hos oss.